Det här hände i förra avsnittet. Svante, han tar ett stort kliv. Så här långt. Och Svante steg. Så det betyder att han ska ta 10 sådana steg för att komma till grantomtens stubbe. Vad händer i detta avsnitt? Lilla Mjau nosar runt i snön. Här åt i söder, dit ska vi gå. Vilken tur att lilla Mjau kan det här med vädersträck, tänker Svante. Så Svante han ställer sig med ryggen tätt mot den rosa fläcken. Okej, nu räknar vi, säger Svante, och tar ett stort kliv. 1. 2. 3. 4. 5. 6. Oj, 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 oj. Svante blir alldeles trött i benen av att ta så stora kliv. Och dessutom är sockorna dyblöta. Hoppas att han inte blir förkyld. Lilla Mjau puffar på honom med nosen. Kämpa, Svante! Du klarar det! Bara 4 steg kvar! Svante tar ett djupt andetag. Okej. 7. 8. 9. 10. Svante stannar. Här borde grantomtens stubbe ligga. Svante ser sig omkring. Han kan inte se någon stubbe. Allt han ser är en snöhög med löv och en gammal cykel som någon har lämnat kvar här i skogen. Lilla Mjau ställer sig bredvid Svante. Ser du inget, Svante? Svante skakar på huvudet. Nå jo, där är ju helt en vanlig brun stubbe. Svante känner sig besviken. Han har gått fel i alla fall. För så där tråkig kan väl inte grantomtens stubbe se ut. Det tror jag inte. Lilla Mjau stryker nosen mot Svante. Du måste använda dina pysslingsögon, säger lilla Mjau. Om du ser dig omkring som en människa så kommer du inte att se grantomtens stubbe. Kommer du ihåg vad jag sa förut? Att ni människor ser bara det som ni vet att finns. Svante nickar. Jag minns att lilla Mjau sa det förut. Men han förstod nog inte riktigt vad hon menade. Du ser en stubbe som ser ut som alla andra stubbar som du sett någon gång. Eller hur? Svante nickar igen. Men han har ju aldrig sett någon annan slags stubbe än helt vanliga. Men hur ska han veta hur grantomtens stubbe ser ut då? Imorgon kommer nästa avsnitt och då får du se hur det går för Svante och hans vänner.